Jag vet, Erika, ni hade i Drifters, ni hade ju ett speciellt par, eller hur? Ja, många, men väldigt speciellt tycker jag i alla fall var Kent och Margareta. Ja. De fann ju kärleken ordentligt. Via Drifters. Vi har faktiskt en liten hälsning från dem. Titta här ska ni få se. Ja. Jajamän. Första gången vi träffades var till Drifters i Örebro. Vi förlovade oss på Cinderella till Drifters. Och när vi hade gift oss så åkte vi till Lidköping till Drifters årliga fest. Och vi har åkt från norr till söder och dansat in dem. Det har varit så fantastiskt. Det är väl härligt? Ja, det är härligt. Och vad roligt att du satt exakt dem liksom. Ja, men det är nog de senaste liksom. Ja. Fast det är många par, mycket kärlek. Många.